Vår jord är 4,5 miljarder år gammal och bär på en dramatisk historia. Kanske allra mest spännande är alla de djur och växter som funnits här under tidens gång. För mellan 230 och 66 miljoner år sedan levde dinosaurier på jorden. Säkert känner du igen tyrannödlornas kung. Men kan du gissa var svanödlor levde eller vad en velociraptor hade på kroppen? I utställningen Fossil och evolution kan du ta del av jordens historia och se modeller av djur och växter som levt på jorden. Ungefär hur många ägg la en majasaura i sitt bo? Har man hittat fotspår av dinosaurier i Sverige? Och vad har vi människor för likhet med den stora dinosaurien Iguanodon? Svara på frågor, lös bildgåtan, klicka på skattkistan och trofén är din. Välkommen till Naturhistoriska Riksmuseet.